Eikala, så lägger vi till på i. Och kan väl säga att det är att måste äga. Eikala som Swangah, 1-2. Spalte du ikke tatuene ut? Spalte for Eklund, ja. Men alltid høyde gjør ready, set, go. Så den vi aggresjon til det svarte blå. Fengar vi som gjør med